Tom Paul, hur nöjd är du med 3 poäng i lördags mot Kalmar? Jag är jättenöjd med poängen. Jag är jättenöjd med det offensiva spelet. Jag är nöjd med att vi får att vi genomför bägge matcher mot Kalmar på ett bra sätt. Men jag är, om du skulle fråga mig, inte nöjd med, så är jag fortfarande inte nöjd med att vi släpper till så enkla mål. Och det är lite synd, för att vi gör egentligen en riktigt bra match försvarsmässigt också, inte minst. Både målvakt och backlinje gör det egentligen totalt sett väldigt bra. Vi släpper till 2 målchanser, men därför är det ännu är lite surt att vi släpper in just 2 sådana här. Så att, hoppas vi snart kan hålla nollan och, eller kanske släppa in 1 mål. Så att vi, det är tufft att göra 3 mål i varje match. Mm. Varför blir det så med de här insläppta målen? Ja, det är väl såklart att vi har fått ändra och byta. Vi har ju en väldigt många goda försvarsspelare utanför. Inte därmed sagt de som spelar inte är goda, men just att vi ändrar och skiftar folk och inte får spela tillsammans. För just i backlinjen så är ju liksom A och O kontinuiteten och samspelet och tryggheten och samarbetet tillsammans är ju det viktiga. Det har vi liksom inte fått till stånd därför att det har varit så mycket skador. Och nu tvingas ni ändra till nästa match igen, för Ibra är avstängd. Absolut. Vi är vana vid den situationen, men det är ju ingenting som jag är glad för. Ja, vi har att fixa till en ny backlinje. Det kan kanske vara så att någon av dem som varit borta här kan vara aktuell. Annars så blir det till att tänka till här och se hur vi ska formera det. Det som är positivt i de här sista matcherna är att Magnus, som inte har spelat i backlinjen tidigare, både med Kalmar borta och Kalmar hemma, har spelat i 2 positioner, mittback och ytterback, och gjort det bra för att vara så pass färsk i den positionen. Men han har en rutin, han har en tuffhet, han har en fysik som jag tycker vi har haft glädje av i bägge matcherna. Är Magnus en spelare som du skulle vilja ha som back mer framöver? Om man fortsätter göra det bra kan han absolut tävla som ytterback eller innerback också för den delen. Men i grunden så är ju Magnus en mittfältare, och egentligen så vill jag ju hellre jobba med våra ordinarie backlinjespelare. Inte ordinarie, men alltså med de backlinjespelare som vi har startat säsongen med. Men absolut, han har gjort så pass bra nu så att det är ingenting som säger att utan att det kan bli bra. Hur viktig var segern i lördags? Den är jätteviktig om det visar sig att de här poängen vi tog mot Kalmar har vi stor glädje av när säsongen är slut. Och den här segern är jätteviktig. Den är viktig för självförtroende, den är viktig för glädjen och för tron på framtiden just för stunden. Sen får vi se i slutändan när poängen har räknats in och vi har sett hur många vi har plockat ihop om hur pass viktiga de här poängen var. Men det kändes i alla fall som att det här var väldigt viktigt. Men det blir ännu viktigare på måndag att kunna följa upp den här segern så att vi kan fortsätta. Vad är det som gjorde att det blev 3 poäng då? Ja, vi hade analyserat Kalmar bra, om vi nu får skryta lite grann. Vi hade hittat en metodik, och i alla fall i anfallsspelet, där vi kom in på båda sidor om Rydström, vilket vi har haft problem på förr om åren. Så vi hittade in förvånansvärt lätt både höger och vänster om Rydström och tog oss igenom. Lite problem sen när vi skulle ta bollen vidare in i motståndarnas tredjedel och riktigt skarpa chanser. Men sen fanns där en beslutsamhet och en stark vilja och en väldigt bra karaktär, tycker jag, från att få det här tidiga 1-0-målet. Det var ju nästan som ett brev på posten att aha, nu börjar det igen, va? Att vi kunde resa oss, vi vände till 2-1 och vi släpper in 2-2 också på ett slöddamål, som man säger på Österlen, och ändå har kraft och energi att kunna avgöra i slutet. Så det fanns många sådana bitar med där vi visar bra karaktär.